välkomna! Nu ska vi stå här och prata en stund om kvinnliga narrativ och historiska könsroller. För det tycker vi är kul och viktigt när det kommer till vad man lajvar. Då ska vi jag stå här. Jag heter Alma Eriksson. Jag har en kandidatexamen i historia. Jag har alltid varit intresserad av historia. Och har arrangerat live sedan 2009. Här har vi också. Rosalind heter jag. Jag studerar statsvetenskap. Vilket kanske inte låter som en helt rimlig koppling till det här. Men jag riktar mig väldigt mycket på frågor om just formell och informell makt. Som vi kommer komma in lite på senare. Och jag har arrangerat live sedan 2015. Lite beroende på hur man räknar. Till exempel till live som heter Bortom Marikad. Och jag heter Siri Sandqvist och jag är egentligen arkeolog med inriktning på genusteori. Även om jag inte jobbat så mycket som arkeolog. Men framförallt så har jag arrangerat live sedan 2014 med särskilt fokus på feministiska frågor och kvinnliga historier. Bland annat suffragett som vi kommer prata lite mer om senare under föreläsningen. Det är också så att det är väldigt viktigt för oss alla tre att både arrangera live med fokus på kvinnohistoria men också att åka på live där vi får vara som vi hade. Om hade vi fötts någon annan gång, vilka hade vi kunnat vara då till exempel? Hur var det för en vanlig människa och då ofta då en vanlig kvinna? För det ser man inte så himla mycket av i media och sådär. Så det brinner vi alla tre lite extra för. Det här är en föreläsning som till stor del ska sägas, utgår ifrån ett arrangörsperspektiv. Vi tror verkligen också att man kan ha utbyte av den även ur ett deltagarperspektiv. Men vi kommer att prata mycket om hur man arrangerar live med kvinnliga narrativ och historiska könsroller. Så det är den ingången vi har i den här föreläsningen ska vi också säga. Däremot ska vi inte prata om, vi har en del saker vi inte ska prata om, för det hinner vi helt enkelt inte. Vi ska inte prata om det här som att det här är någonting alla live behöver ha. Alla live behöver givetvis inte arrangeras med historiska könsroller, det här står vi inte och säger. Bredd är skitbra. Att könsneutrala fiktioner och att alla får spela exakt vad de vill, även på semihistoriska live, är vi helt för. Vi vill helt enkelt ha. Sen pratar vi heller inte nödvändigtvis om spelare. Vi kommer prata mycket om könsroller. Och då pratar vi framförallt in-game. Vi säger inte nödvändigtvis att det här innebär att man som spelare behöver identifiera sig med samma kön som man spelar på livet. Alltså, jag är kvinna off. Jag skulle kunna spela en man, en manlig könsroll på ett live. Vi pratar oftast i alla fall om spelare. Eller förlåt, om roller inte spelar. Så ska det. Sen är det också så att mycket av det vi säger är ju då kvinnofokuserat såklart. Mycket av det vi säger kommer kunna, om man liksom lägger på det lilla filtret i bakhuvudet, appliceras även på typ queer-historia. Men vi kommer alltså inte prata om det nu. Vi kommer prata om det som kvinnohistoria. Men vi är jätteintresserade av queer-historia till exempel också. Så det får man jättegärna prata med oss om vid ett annat tillfälle. Men vi kommer inte prata om det på den här föreläsningen. Då sätter vi igång. Kul! Då ska jag börja lite med. Men vems historia gestaltar vi i vanliga fall? Under den här föreläsningen så skriver vi tesen att de flesta live utgår från en manlig berättelse i grund. Live om till exempel förhandlingar, strider, äventyr eller öppen statuskamp. Det är liksom vanliga sätt att skriva live på, vampyrlive eller stridslive eller fantasylive eller vad som helst. Historiskt sett, om man tittar på vilka som har gjort det här, har det generellt varit män. Det handlar alltså om manliga narrativ som vi ofta spelar, manliga berättelser. Det är även så om man tittar typ i filmer, i böcker och sådär, vilka som historiskt sett är de som bestämmer på förhandlingarna, de som skriver, de som äventyrar och så vidare. Det är generellt män. Nu tycker jag filmen. Så här handlar det då om, oftast lajvar vi manliga narrativ. När vi sedan lajvar könsneutralt
så låter vi då oftast kvinnor spela roller som historiskt sett förbehålls för män. Det här, som jag sa innan, det här är definitivt helt okej. Men det är det vi oftast gör. Könsneutrala fiktioner som till fantasy fiktioner ofta är till exempel Grönland eller Krigshjärta utgår ju då från att alla får spela allt. De flesta spelar någon typ av soldat. Alltså spelar de flesta någon typ av mans, historisk mansroll. Liksom. Likadant ofta i historiska fiktioner. Eller historiska fiktioner. Fiktioner som är inspirerade av någon typ av historisk händelse eller period. Till exempel bortom barrikaderna eller Vildängen som vi är, har varit med för flera av oss här. Alla får spela allt, men berättelsen är i det första fallet bortom barrikaderna då handlar om en revolution som är driven av män. Och i Vildängens fall utgår från en pojkskola egentligen, en berättelse om en pojkskola. Det är, tror vi, kanske för att det är så himla mycket enklare att lajva manshistoria, att lajva manliga narrativ än att lajva kvinnliga narrativ. För det finns så himla mycket mer som är skrivet om det. Historien är skriven av män för män. Och det är liksom först nu på 1900-talet och framåt som man har börjat intressera sig för den andra halvan av mänskligheten. Så det finns så mycket mer att ta av när det kommer till manliga narrativ. Så. Och återigen, vi säger inte på något sätt att det här är fel, men det här är det som vi oftast gör. Vill du? Ja, vad är då kvinnliga narrativ? Vadå kvinnliga narrativ? Det vi menar när vi pratar om kvinnliga narrativ är helt enkelt, som Alma var inne på, att titta på i de här historiska fiktionerna till exempel, vad var levnadsödena som var viktiga för kvinnor snarare än män? Vad upplevde kvinnorna när männen var ute i kriget? Vad var deras dramaturgi? Vad var det som drev deras liv och deras öden? Ett exempel på det här som vi kommer återkomma till senare i föreläsningen är romantik eller pragmatik. Ofta om man tänker på så här typiskt tjeja grejer så kanske man tänker på chicklits och romcoms och så här Jane Austens romantiska böcker där vi svingmar till höger och vänster och allt vi vill är bara hitta den sanna kärleken. Men för kvinnorna som levde på den här tiden så var inte romantik gulligt. Det var en fråga om överlevnad. Som kvinna, ifall du inte fick ett gott äktenskap, så var du oftast dömd till att leva i fattigdom. Du hade ingen social säkerhet. Så att spela romantiska narrativ behöver inte nödvändigtvis vara fluffigt och gulligt. Det kan vara det, men det kan också bli en fråga om överlevnad. Vi kan också lajva om politik. Det finns kvinnlig politik, suffragett, ett lajv som jag och Rosalind håller på med nu, är ett väldigt strålande exempel på det. Där vi gör ett lajv om den kvinnliga kampen för rösträtt. Det är live som handlar om kvinnoöden, om saker som varit viktiga för kvinnor, drivit kvinnor från ett kvinnocentrerat perspektiv. Men det är fortfarande spännande och mustigt, hoppas vi i alla fall. Och sen så har vi då också historiska händelser som berör kvinnors öden. Och ett exempel är ju då den utan syn som vi har hämtat den här fina bilden från, som handlar om häxprocesserna. Och det är ett ganska tydligt och självklart exempel på kvinnohistoria. Det är en period i Sveriges historia när många kvinnor anklagades för häxeri och blev mördade. Ja, det är ett kvinnligt narrativ. Men det går också att översätta på andra historiska perioder och situationer. Hur såg livet ut för den medeltida kvinnan? Vad hade hon för begränsningar och möjligheter? Och hur kan vi lyfta fram det i vårt fantasy life snarare än de mustiga soldaterna som är ute och slåss? Så det är vad vi menar med kvinnliga narrativ. Varför ska vi då prata om det här? Varför tycker vi det är viktigt att lyfta fram komplexa kvinnliga historier? Och här går vi också tillbaka till grundfrågan för vår del, det vi har som utgångspunkt egentligen med den här föreläsningen. Varför tycker vi om att spela de här rollerna? Det handlar dels om representation. Och här handlar det egentligen om samma sak som när vi pratar om representation i andra sammanhang. I filmer och böcker, vi vill ha representation av
olika typer av människor, olika identitet, olika kön. Och här handlar det just om kvinnor. Och i det här fallet så handlar det också om att vi i de här historiska sättningarna vill representera olika typer av kvinnor. Det är väldigt enkelt när vi pratar om kvinnohistoria att vi bara lyfter fram de som på olika sätt har brutit mot normerna. Att vi pratar om Jeanne d'Arc-figuren, liksom den kvinnliga krigaren som trots allt gav sig ut i krig och slogs för sitt land. Liksom. Och vi behöver absolut prata om de här kvinnorna. Men vi vill också prata om dem som inte bröt mot andra normer. Vi tycker att om vi inte pratar om hemmafruarna till exempel, så fortsätter vi liksom signalera att deras historia inte är värd att berätta. Att deras historia fortfarande inte är värd att ta upp. Och det vill vi ändra på. För oss handlar det också om lärdomar om var vi kommer ifrån. Som Alva var inne på i början, att när vi spelar de här liven så vill vi ofta spela roller som är de vi skulle ha varit i den här settingen. Och i alla fall för min del, jag tror att det gäller för er också, så är det inte alltid den kvinnliga krigen. Och det är liksom ett ytterligare ett skäl till att det är så viktigt att lyfta fram olika typer av kvinnoroller också. Det är också viktigt att förstå historia, om vi vill förstå vår historia, att ta hänsyn till hur den har påverkat olika typer av människor. Olika typer av människor som har levt i de här kontexterna. Och då måste vi också lyfta fram. Det handlar också om lärdomar om de strukturer vi lever med idag. När vi gör de här liven och när andra arrangörer gör den här typen av live, så handlar det oftast inte bara om historia. Utan ganska ofta vill vi också säga någonting om världen vi lever i idag. Det är ett ganska effektivt sätt att liksom sätta fingret på strukturer som fortfarande är närvarande, att lyfta upp dem, att göra dem liksom större. I det här fallet att kanske gå tillbaka till hur de såg ut för 100 eller 200 eller 400 år sedan. Men oftast så finns det liksom spår av de här strukturerna kvar, och om vi först har förhöjt dem så blir det ibland lättare att se hur de fortfarande påverkar oss. Hur spåren av dem blir kvar. Det är också ett väldigt viktigt skäl till att vi vill göra de här liven och att vi vill spela de här liven. Men måste jag verkligen tänka på det här? Det är jobbigt. Måste jag ta hänsyn till det här när jag vill göra ett historiskt live? Vi tycker att du måste göra någonting. För att det du inte gör kommer dina spelare göra åt dig. Om du arrangerar ett historiskt live och inte säger någonting om hur kön ska gestaltas på ditt live, så kommer dina spelare komma till livet med 1000 olika föreställningar om hur de ska göra kön. Några kommer tänka, ja men de flesta live är ju helt jämställda och könsneutrala, så det är klart att det här också är det. Några kommer kanske researcha den här perioden, ha en klar bild av hur könsrollerna faktiskt skulle se ut i den här världen. Och några kommer komma med någon slags Hollywoodbild av vad könsroller är. Och när man krockar så blir det dels en väldigt spretig värld. Det blir en ganska konstig fiktion. Och dels kommer också ganska ofta leda till att framförallt kvinnligt kodade spelare blir begränsade på sätt de inte själva har valt. Jag minns att det många fantasy-live jag var på i början av min live-karriär, där när orcherna kom och anföll byn så ropade folk kvinnor och barn in i världshuset. Det kan man helt enkelt säga att säga om vi har bestämt att det här är en värld där kvinnor inte slåss mot orcher. Det är en helt orimlig sak att säga om det är en värld där kvinnor och män slåss på lika villkor. Så att vi måste ha någon gemensam bild av hur vi ska gestalta det här. För att folk kommer gestalta det oavsett. Och alla sätter rätt. Det kan vara en värld där kvinnor inte slåss. Det kan vara en värld där både kvinnor och män slåss. Det kan vara en värld där det finns konflikter om det här. Det kan vara en värld där några kommer säga det här. Och några kommer protestera. Men vi måste i alla fall bestämma vad det är som gäller för den här fiktionen. Så att vill du arrangera en historisk live, så tycker vi att du måste tänka på de här frågorna. För att annars kommer dina spelare bli begränsade. Ja, okej. Okay. Så vi måste göra någonting. Men hur gör man då? Det är ju supersvårt. Här kommer vi bara säga att ni måste göra saker. Tur att vi har lite tips om vad ni kan göra också. Det jag kommer börja med är att jag kommer ge ett litet case här. Brudpris, som är ett live som inte är historiskt. Men som handlar om en väldigt starkt
patriarkal hederskultur och är inspirerad delvis av nordisk historia. Framförallt i det liksom, visuella då. Och anledningen till att jag väljer att prata om brudpris är att brudpris är ett väldigt bra exempel på en fiktion där män och kvinnor har otroligt olika mycket agens. Och med agens så pratar jag just nu om både inagens, alltså rollens agens i livet, och offagens, spelarens agens utanför livet. När den här maktskillnaden sker, när männen helt plötsligt har möjlighet att göra i princip lite vad de vill, medan kvinnor måste be män om lov innan de får gå ut i skogen med sin kompis på en promenad, så blir ju det också väldigt svårt för den kvinnliga spelaren. Om hon då inte har en manlig spelare som ger henne lov att gå på den här promenaden, så kommer hon antagligen få ett ganska tråkigt life. Hon kommer bara sitta på en bänk och vänta på att hennes manliga släkting ska säga åt henne att hon får göra något, helt enkelt. Och det som brudpris gör bra här är att det kommunicerats väldigt tydligt till deltagarna redan innan livet. Att så här kommer det fungera. På det här livet så finns det väldigt tydliga mansroller och kvinnoroller. Och som kvinna kommer du vara väldigt förtryckt. Och som man har du ett väldigt stort spelledaransvar. För du som man måste se till att alla kvinnor som du har kontakt med har roligt under livet. För de kan inte göra någonting själva. Och det finns också andra mekaniker inlagda i livets design. Det finns ett off-break i mitten av livet när man kan prata ihop sig i familjen och så kan man säger till sin man då att hörru, jag har skittråkigt. Skulle du kunna säga att jag får gå och hänga lite med min bästa kompis familj imorgon? För att jag får inte ut någonting av det här spelet vi har nu. Och då kan man förhandla om situationen så att alla spelare får det bra. Även om rollerna fortfarande är förtryckta. En annan sak som vi också kommer gå in mer på längre fram är informell makt kontra formell makt. I brudprisvärlden har männen all formell makt. De bestämmer allting kring vad kvinnorna får och inte får göra, hur de ska bete sig och så vidare. Men kvinnorna har väldigt mycket informell makt. De är farliga. Kvinnor i den här fiktionen behöver kontrolleras. Det är därför den här patriarkala strukturen finns. Därför att om inte en man såg till att kontrollera kvinnan så skulle hon gå bananas och allting skulle gå åt skogen. Och det betyder att män är rädda för kvinnor. Kvinnor kan använda den här rädslan som ett hot för att i livets tematik pusha och pressa de manliga rollerna till att få större eller mindre frihet. Då ska vi se. Ja, männen har också ansvar för familjens heder, vilket ju är superpraktiskt när det kommer till informell makt. För då kan ju jag som kvinnlig spelare, om jag tycker att min manliga medlivare inte låter mig göra det jag vill göra, då kan jag ju säga, ja men om du inte låter mig gå på promenad med min kompis, då ställer jag mig och skriker på bytorget. Och det finns ingenting som är värre för den här mannens heder än att jag skulle ställa mig och skrika på bytorget. Och då måste han helt plötsligt förhålla sig till mig och ge mig antingen lite mer frihet eller åtminstone ge mig en cool livescen. Så då har vi fått ut någonting av det i alla fall. Så det här är alltså ett exempel på hur man kan göra för att, oh nej! Ja. Snyggt break. Kan man också prata om det. Nu har vi pratat mycket om eller Siri har pratat om hur man ska göra. Och nu tänker jag prata om lite vanliga missuppfattningar när det kommer till just det här om att lajva historiska könsroller. Och det första var det som Siri sa. Kvinnor hade ingen makt. Män fick bestämma allt. Ja, ibland. Inte alltid alls, nödvändigtvis. Och även i de perioder där män hade väldigt mycket makt så gick det att ta sig runt det här. Ett exempel som vi hittade när vi har researchat har varit till exempel att på 1600-talet, som ju vi är lite inne på texten idag, att många kvinnor började skriva under viktiga papper. Och det här kan de ju såklart inte göra i sina egna namn. För att ha en kvinnas namn på ett papper, liksom, kvinnas underskrift, spelar ingen större roll. Men om hon skriver under med sin mans namn var det helt okej. Eller med sin brors namn, också helt okej. Och då blir det svårt att se det här i efterhand.
För det står ju mannens eller brons namn. Så det ser ut som det bara är män som har haft en massa makt. Men det stämmer alltså inte. Här har vi typisk informell makt då. Ja, men okej. Om min man tycker det är okej att jag handlar en massa och skriver under med hans namn. Då kan jag göra det hur mycket jag vill. Live och kvinnohistoria blir bara romantisk kostymdrama. Ja och nej. Det kan bli det. Det kan vara kul också. Men det måste verkligen inte vara det. Och här pratar vi återigen då om det som Siri sa i början. Det kan handla om politik, det kan handla om liv och död. Det kan handla om kärlek också. Men det måste inte alls göra det. Nästa steg då. Det blir bara samma ångest och misär liksom andra ändan av det. Det kan bli det. Men det måste inte bli det. Här kan man till exempel då tänka att suffragett, som jag pratade om tidigare, live om politik, systerskap, idealism, framåtanda, inte alls nämndes ångest och misär. Det här är också en sån sak som det kan ju bli ångest och misär om du inte har tänkt till hur du skriver dina kvinnliga roller. Om du slentrian slänger in kvinnoförtryck så blir det ju ångest och misär. Det är klart att det blir ångest och misär om du skriver dina roller så att dina kvinnoroller är förtryckta. Men du måste inte skriva in dem så att de är förtryckta. Du kan skriva in könsroller utan förtryck. Det går jättebra. Och så Jeanne d'Arc-tropen. Okej, det är lite jobbigt att slänga in kvinnoroller på mitt live. Så jag tar ett par normbrytande kvinnor. De kan ju vara soldater också. Och så kan de ha byxor på sig. Och så kan de också springa runt med gevär. Ja, det kan du göra. Det är definitivt historiskt. Det fanns, om man tittar lite. Det fanns normbrytare lite överallt. Men då missar vi ju återigen nästan hela halva mänskligheten. Vad gjorde de under den här tiden? Det är liksom i de vardagliga berättelserna som vi hittar mycket av det intressanta också. Det göttiga, det mustiga. Den delen som man inte ser sig mycket av. Men hur gjorde de då? Vad finns det kring det berättelser vi lyfte upp? Och framförallt, vad finns det för handlingsutrymmen och makt? Nu har vi återigen här som vi varit inne på ganska nu, mycket nu, med olika typer av makt. Det är viktigt att tänka på när vi pratar om gestaltar alla typer av grupper som har blivit förtryckta och marginaliserade genom historien. Att det är oftast inte så att man bara tyst har accepterat det och inte gjort något åt det. Utan ofta har man hittat sätt att navigera sig igenom de här strukturerna. Att hitta det handlingsutrymme och använda det handlingsutrymme man ändå har. Kvinnor har inte varit passiva varelser som bara gjort exakt det männen runt omkring dem har sagt åt dem att göra. Utan de har använt sig av det handlingsutrymme de hade. Det är viktigt att skilja på informell makt. Och även fast den informella makten kan vara svårare att se så betyder den inte, det inte att den inte finns där. Jag räknar in en bit på en nyckelklippa här, för det är en sån, något som vi ofta ser som en sån historisk maktsymbol som är kopplat till just kvinnor. Och som då är kopplat till makten över hemmet. Liksom. Vilket å ena sidan kan tyckas tråkigt att vi står här och säger att vi återigen bara ska se kvinnor som en del av hemmet, det är bara där hon har makt. Det är för det första inte det vi säger, men om vi inte ser det här som riktig makt, om vi inte ser det här som ett faktiskt handlingsutrymme, så fortsätter vi återigen att säga att de här historierna inte är värda någonting. Att kvinnans handlingsutrymme här inte är värt någonting, det är inte värt det är inte värt att prata om. Vi har också ofta en väldigt förenklad bild av hur maktrelationer har sett ut genom historien. Människor är ju någonstans rationella varelser som anpassar sig efter sina förutsättningar. Återigen, när vi har gjort en massa 1600-tals research nu, så är det så att vårt live, den utan synd, utspelar sig under en tid med väldigt mycket män i Sverige ute i krig. Under den här tiden så fick kvinnor driva sin mans verksamhet, driva gården, när hennes man var borta, och hon fick också fortsätta göra det efter hans död. Det betyder alltså att vi på det här livet kan skriva in ett kvinnligt familjeöverhuvud utan att det är konstigt eller historiskt inkorrekt. Så att de historierna finns också där. Man kan också hitta möjligheter som kvinnor har haft just på grund av den kvinnliga könsrollen.
kvinnor som har tagit sin makt har liksom inte alltid gjort det genom att ta den här manliga typen av makt, genom att spela på de här vanliga strukturerna, vanliga egenskaperna som vi ofta associerar med, ser som manliga egenskaper. Utan det har funnits och finns fortfarande väldigt mycket exempel på kvinnor som har fått tillgång till rum, som har fått möjlighet att göra saker för att de har anspelat på just den kvinnliga könsrollen. Kvinnor som får driva protester där inte andra får det för att de har snarare spelat upp sig som kvinnor, spelat upp sin kvinnlighet, spelat upp de här typiska kvinnliga egenskaperna. Ett exempel här är ju att ett argument för att kvinnor skulle få rösträtt var just att kvinnan är lik. Att kvinnor och män inte är lika. Och att det är just på grund av kvinnans unika kvinnligheten som kvinnan behöver få kunna representera sig själv. Det här är ju inte nödvändigtvis något som vi säger är sant. Men makt har inte... Det är inte bara så att makt inte alltid har utövats av endast män. Utan makt har inte heller endast utövats på typiskt manliga sätt. Jaha, men vad passar just mitt live då? Hur gör jag? Va? Jag förstår inte. Okej, massa makt och grejer. Och sen då? Där är det ju helt plötsligt en fråga om vad är det för live du vill göra? När du sätter dig ner och har din första brainstorm session så är det viktigt att du funderar kring vad är syftet med just ditt live? Vad vill du att deltagarna ska uppleva? För det kommer styra vilka typer av könsroller som passar på ditt live och vilka typer av könsroller som är roliga att spela på för dina spelare. Ett exempel är hämtat från Brudpris då, som vi pratade om tidigare, där kvinnorna är super super kontrollerade och inte kan göra någonting själva i princip. Och även om vi i andra settings kanske har en bild av att det var likadan, så skulle det inte fungera rent praktiskt. Ett exempel är Live at Legion, som alla vi tre har varit på under olika omgångar. Det är ett tjeckiskt live som handlar om ett gäng tjeckiska och slovakiska soldater som vandrar genom den sibiriska tundran på 1910-talet. Och med sig har de sjuksköterskor, fruar, systrar och så vidare. Det är fortfarande så på den här tiden, i den här kulturen, att de här kvinnorna, de skulle antagligen inte få gå och göra precis vad de ville i normala samhället. Men livet utspelar sig på den sibiriska tundran. Och de här männen, de har liksom viktigare saker för sig än att ge sina fruar tillåtelse att gå lite längre fram i ledet för att prata med sin kompis. Så den typen av kontroll behövs inte på det livet. Så därför är det vad vi skulle säga är liksom grunden av vad du behöver titta på. En annan sak som är lätt att glömma bort, som var lite en av anledningarna till att vi ställde oss och gjorde den här föreläsningen, är det intressanta med det här då. I de här olika typerna av patriarkala strukturer är ju för oss att upptäcka oss själva. Men det är också viktigt för personer som vanligtvis lajvar manliga roller. Att få ett intresse och en insikt kring hur kvinnans situation var i de här olika tidsperioderna. Och det vet jag var en av grundsamtalen vi hade runt Legion. Där du, Rosalind, pratade om att du hade haft en otroligt stark upplevelse i den här väldigt historiska kvinnliga könsrollen. Men du upplevde att dina manliga medspelare hade varit så fokuserade på sina manliga narrativ med soldatliv och pang-pang. Att de liksom missade hela den här spektrat av live som fanns vid sidan om. Som gick precis bredvid. Men som de inte kom i kontakt med på samma sätt. Så det är lite min brasklapp som jag sticker in här när vi börjar närma oss sluttampen på föreläsningen. Att glöm inte bort att det finns ett egenvärde och ett intresse i att undersöka de kvinnliga berättelserna och lyssna på de kvinnliga berättelserna som utspelar sig runt omkring dig. Även om du personligen kanske inte har spelat ett kvinnligt narrativ. Ja, lilla tipslistan nu när vi närmar oss ett slut. Vad är det då viktigt att tänka på? Sammanfattning, hej och hå. Gör medvetna val.
Släng inte in lite, ja men okej då, vi tar väl lite könsroller då. Nu har de ju stått här och snackat aslänge om att man ska ha könsroller. Det är väl kul med könsroller, absolut. Vi kör några stycken. Liksom. Gör det inte om ni inte vill. Om ni inte har tänkt igenom det. Om det inte passar setting och tema och så vidare. Ta en funderare. Det kanske blir kul. Det kanske också inte blir kul. Skit i det om det inte blir kul. Men om ni ska göra det. Och det tycker vi att ni ska göra. För det är kul. Gör research. Se till så att ni har koll på hur det funkade. Där ni placerar er setting. Det är skillnad på till 1700-tal och 1700-tal till exempel. Utspelar ert live sig vid Marie och Antoinettes hov i slutet av 1700-talet. Franska adelsdamer. Eller utspelade sig i alltså Karolinerna-fältet, när Karolinernas kvinnor är med och tar hand om sårade och lagar mat. Eller utspelade sig på de sju haven, där kvinnor får klä ut sig till män för att få vara pirater eller få vara sjömän. Lite olika saker man behöver researcha. Det är inte nödvändigtvis så att det kan översättas direkt från en kontext till nästa. Då är det ganska lätt att det blir Hollywood igen. Och då kommer era spelare dra iväg med det. Och så blir det kaos. Kan funka. Kan också inte funka. Ja, precis. Det där. Och sen behöver man ju då kommunicera det här till deltagarna på något sätt. Det räcker oftast inte. Och så, om det inte är så att man säger det här livet är könsneutralt. Vi spelar inte på att det är... alltså vi spelar inte på skillnad överhuvudtaget mellan kön. Alla kan göra exakt vad de vill. Alla kan vara soldater, alla kan vara sjuksköterskor, alla kan gå i klänning, alla kan gå i byxor. Alla kan vara soldater. Liksom. Så det kan man också behöva workshoppa, helst. Men framförallt är det viktigt om man gör historiska könsroller att man faktiskt berättar för deltagarna hur det ska funka. Att de får testa om det är så att ni har något speciellt som ni har implementerat. Okej, är det så att de som spelar kvinnor inte får gå utanför huset själva. Då kanske ni måste prata om hur en man frågar om man får gå till dass. Frågar man varje gång man ska gå på dass. Även mitt i natten. Om man vaknar klockan 4 och behöver kissa. Liksom. Ni behöver prata om det här. Får de som spelar män inte sitta ner om det kommer in en kvinna i rummet? Okej, då kanske ni behöver skriva i packlistan att alla som spelar män har riktigt bekväma skor med sig. Och det här är ju då extra noga. Om man rekommenderar eller om man måste spela det kön man identifierar sig med off. För då kommer ni begränsa spelare utifrån in-game restriktioner, förstår ni? Att man, om man inte kan välja vilken könsroll man vill spela så måste man vara svintydlig med vad man får och inte får och vad man måste och inte måste. Så kommunicera... runt de här inagensen och offagensen som Siri pratar om tidigare. Hur blir den begränsad och hur blir spelaren? Och sen är det den här, om man jämför med alla som någon gång har sagt det är så himla svårt att skriva intressanta kvinnliga karaktärer. Typ antingen till film eller till live. Samma grej kan ju faktiskt hända nu om man skriver ett live som är centreras kring kvinnohistoria. Fuska inte med de manliga rollerna. Det finns intressanta manliga berättelser också. Man kan skriva intressanta manliga karaktärer. Man kan göra det med. Man kan göra båda. Men bara för att det handlar om kvinnohistoria betyder det ju inte att männen inte också fanns där. Men vad gjorde de i den berättelsen? Så. Nu har vi hållit oss till 35 minuter tror jag. Så nu har vi lite tid för frågor och diskussion om det är så. Ja. Ja, eller jag vet inte om det är en fråga, men jag bara... jag hade en fundering, för i början så pratade jag om så här att vi måste bli medvetna om vår historia och det här med representation. Men då blir jag lite så här, vems historia pratar vi om? Vilka kvinnor är det vi vänder oss till när vi berättar de här historierna? För att, ja, jag vet liksom inte... Jag menar, jag är adopterad från Brasilien. Alltså, så här, ska jag gå tillbaka till 1600-talet? Ja, men då måste jag verkligen göra min research. Men det känns inte som att jag är representerad, liksom, i... Är ni med på vad jag menar? Mm, alltså, det är en konkret fråga, men tanken bara växte i mig att så här, men för vilka kvinnor är det här för, liksom? Mm.
och att skapa den här mångfalden liksom. För vi, det är ju väldigt stort fokus på det här västerländska liksom, revolutionen i Frankrike, babbarabbra. Och det andra kanske vi måste bli lite bättre på. Alla med, verkligen. Det var ingen fråga. Nej. Men det var en väldigt bra kommentar. Ja, tack. Absolut. Jag är helt övertygad om att någon måste ha någon typ av fråga. Ja. Ni pratar om research. Får du tänka lite på den som inte liksom sysslar med historia. Hur går man tillväga? Man har liksom tanken så här, åh men franska hovet, Marie Antoinette, skitcoolt. Hur researchar man det? Liksom, hur tar man sig an den processen? Har några tips? Börja igen på Wikipedia. Ja. Det är det allra enklaste. Det finns asmycket på Wikipedia. Och så klickar man sig vidare på alla de här, så här blå små länkarna hela tiden. Okay. Man kanske behöver läsa lite om kungen innan. Eller så kanske man behöver läsa lite om dräkthistorien. Okej, okay, har alla korsett på sig? Det är ju definitivt restriktion och så vidare. Klicka runt, liksom. Det är ju steg ett. Sen steg två är väl då om man vill. Jag tror inte man måste. Verkligen inte man måste. Att försöka hitta en bra bok. Det kan oftast biblioteket hjälpa en. Det finns ju också olika databaser som är specifikt inriktade på kvinnohistoria. Det är ju liksom det positiva med att det har blivit en så stor del av att försöka återvinna kvinnlig historia. Att det har gjort stora forskningssatsningar. Så till exempel så har Göteborgs universitet en bokdatabas där det finns massor med gamla artiklar och böcker och pamfletter som finns digitaliserade som man kan titta på. Ifall man vill jobba med 1800-1900-tals historia. Det finns platser som Riksantikvarieämbetet som också har väldigt mycket som är digitaliserat. Så att när vi har hållit på nu med 1600-tals research så har vi liksom hittat gamla domstolsprotokoll från 1600-talet som finns digitaliserade på internet. Så att som Alma säger så är det liksom, det här är ju det, nu är vi uppe på överkursnivå. Men om det är någonting som man är intresserad av så finns det ganska mycket grundkällor tillgängliga på internet också. Om man vill. Och är det så att man inte vill lägga 1 miljard timmar på research utan man vill bara ha tänkt till lite extra, så tänker jag att det räcker många gånger med att man faktiskt har tänkt på det. Och att man har försökt så här, okej, okay, men nu har jag tittat jättemycket på soldater. Fanns det kvinnor med i fält? Är en relevant fråga att ställa. Och försöka hitta svar på den. För då kommer du ofta hitta typ, ja, okej, det fanns kvinnor med i fält. Vilka var de då? Okej, de var ungefär de här. Bra, men då har jag ju ett upplägg till kvinnliga roller även på mitt 1700-tals soldatlife. Liksom. Då kan man ju börja, det är väldigt lätt i linje. Alltså, ja. Ofta finns det finns så mycket bra poddar, det finns bra här Wikipedia-sidor. Och sen kan man liksom utifrån det gräva ner sig i de lite tyngre källorna. Alltså man behöver inte alltid börja i arkiven. Man måste inte ens använda arkiv. Jag har en ganska öppen fråga som jag inte riktigt kan släppa när jag funderar kring historiska live. Och det är det här med att anta att man har bestämt sig för någon nyans av könsroller från ett historiskt perspektiv kanske. Och man säger att folk får spela vilket kön de vill, alltså ta på sig en kvinnlig eller manlig direkt oavsett identifierat off-kön. Är det nog inkluderande eller är det så att man exkluderar folk som inte vill crossdressa överhuvudtaget? Som, särskilt kanske män som inte vill klä sig i klänning och så vidare. Eller raka av sig skägget eller vad det kan vara. Det har jag ju gjort då. Suffragett är ett live som bara har kvinnliga roller men där spelare kan identifiera sig som vad som helst och ändå vara välkomna. På suffragett så har vi sagt, om du känner dig okej med att raka av skägget så är det nice. Om du inte vill raka av dig skägget men ändå vill komma på live, kom i skägg. För vi vet alla att alla roller i det här rummet kommer vara kvinnor. Så det kommer inte vara någon som kommer missta dig för en man i alla fall. Men självklart är det så att det kommer exkludera de som inte är bekväma med att crossdressa. Men så är det ju å andra sidan med i princip alla live som görs. Det är alltid någon som kommer bli exkluderad. En sak som vi ju inte har pratat om överhuvudtaget nu som var med i disclaimer är ju icke-binära personer. Och det har säkerligen funnits gott om icke-binära personer även under de här historiska perioderna. Men vi har inte verktyg nog att ta upp hur vi skulle gestalta eller lyfta fram de narrativen på de här 45 minuterna. Men det gör ju också att i alla exempel vi har pratat om här så har vi ju använt ett väldigt exkluderande språk. Vi har pratat binärt om män och kvinnor och
bara struntat i alla som befinner sig utanför de två punkterna. Liksom. Man får göra ett upplyst val som designer. Vilka vill jag exkludera med mitt live? Men och varför? Och det tror jag alltid är huvudsaken när det gäller all typ av exkludering på live. Det är samma sak om man gör väldigt fysiskt krävande live, så exkluderar man människor som inte kommer klara av det på olika sätt. Att fundera över varför. På Sistraget är det värt det att bara ha kvinnliga roller. För att det gör så himla, det är så himla viktigt för livet. I andra fall kanske inte värt att människor ska känna sig exkluderade. Att människor inte ska kunna ta del av det. Så att fundera över hur din live design kommer att exkludera människor. Och fundera över om det är värt det. Och kommunicera. Det är helt okej att inte kunna åka på alla live. Men du behöver vara tydlig med att ja, vilken typ av roller som kommer finnas. Vilken typ av begränsningar som kommer finnas. Så folk i alla fall kan göra en medveten val om de vill åka på det här live eller inte. Och inte bli överraskade på plats. Mm. Sista frågan tror jag. Som manlig arrangör i en kampanj eller till ett live. Hur märker man i efterhand eller under processen att man har skrivit tråkiga kvinnoroller? Man får nog be om feedback tror jag. På specifikt det. Från någon kvinna? De som har spelat kvinnoroller. Ja. För jag tror att det kan vara, kännas känsligt att som om man har åkt på ett live som kvinna i en kvinnoroll. Att skriva då till den manliga huvudarrangören och bara att du suger. Man kanske inte känner sig så himla bekväm med att säga det. Men däremot så tänker jag att om man är intresserad av en fråga så kommer man nog kunna få svar. Särskilt om man frågar specifikt ödmjukt på just det sättet. Hej, jag är lite ovanlig att skriva kvinnoroller. Ni som har spelat kvinnoroller, kan inte ni ge mig feedback? Det hade varit fantastiskt att få det. Så att jag kan göra ändra upp saker till nästa gång, göra det bättre nästa gång. Så var ligger ansvaret? Vilket ansvar? För att till exempel om man har varit på ett live där man har upplevt att kvinnorollerna inte har varit speciellt bra. Vem har ansvar för att se till så att de blir bättre till nästa live i kampanjen? Jag hävdar arrangören. Mm. Som snäll deltagare så är det ju fantastiskt att få input från deltagare. Men du kan ju aldrig kräva från dina deltagare att de hjälper dig med din designprocess. Är det här någonting som en manlig arrangör alltså bör göra, oavsett vilken feedback arrangören har fått efter? Menar du att de inte manliga, eller manliga arrangörer inte bör skriva kvinnoroller? Nej, jag menar, är det så att även om det här inte har kommit fram efter livet, att en manlig arrangör kanske bör ställa frågan? Det beror ju, alltså jag tänker så här att det blir liksom flera olika frågor igen. Är syftet med kampanjen att skriva en kampanjvärld med intressanta kvinnliga narrativ? Är det det som är syftet? Ja, då har du som arrangör, oavsett om du är man eller kvinna, som ansvar att designa ett live som når det syftet så gott som möjligt. Och om det är så att du känner dig väldigt osäker på att skriva kvinnliga roller på ditt kampanjlive om kvinnliga narrativ, så är det ditt ansvar att be om feedback och bli bättre på att göra det. Eller kanske ta in kvinnliga eller personer som har spelat kvinnliga roller som skribenter. Men det är lite på samma sätt som att jag skulle känna ifall jag bestämde mig för att göra ett krigslive. Eftersom jag typ aldrig lajvar krigslive och inte vet någonting om hur man gör kul, spelgivande krigsdesign. Så skulle jag ju då som arrangör ha som ansvar att kontakta folk jag känner som är bättre på att göra det. Och kanske få feedback om hur jag gör mitt krigssystem kul. Liksom. Ett litet konkret tips om man går tillbaka till den första frågan kan ju vara att titta på alla sina roller och fundera på vad någon kommer kunna göra på livet. Sitter man på en kvinnlig roll och säger det här är bara någons fru, då kanske man behöver utveckla den här rollen lite. Men om man säger att men det här är någons fru, hon har också ansvar för de här delarna, hon har kompisar här, hon har en konflikt med de här, så är det förmodligen en spelbar roll. Det här sätter vi på när vi spånade fram våra roller till X-process-livet vi ska göra nu. Där alla män plötsligt, väldigt många av de manliga rollerna, plötsligt bara var någons man. Eller bara hade kärleksintriger. Så då fick vi fundera på det. Att se till att de också hade... Det är inte så längre, vi har skrivit om det. Så kom det livet. Men det var något vi hamnade i. För att när det blev väldigt kvinnocentrerat så blev de manliga rollerna väldigt definierade i relation till kvinnorna i deras familjer. Så titta på varje roll, gör varje roll liksom... Till att varje roll är en komplex person så kommer man ganska långt. Men kanske inte alltid hela vägen.
Jag tror tyvärr att vi behöver bryta där. Men kom jättegärna fram och snacka med oss. Eller ut. För eller ut, ja. Just det. Kan det vara värt att komma här för att gå igenom sin roll? Jag funderar. Jag verkligen vill spela alla. Ja. Vad var frågan? Är det värt att gå igenom som arrangör sin rolllista och bara, kan jag spela alla de här rollerna? Är alla rollerna kul? Ja, gör det.